Ja, vi är väl hjälpa. Vi är fyra källarstudenter som har gjort ett kandidatarbete ihop som vi har tagit vidare till skapa hjälp. Jag kände det som vd. Jag vet inte vad, jag tänkte på Shania Twain direkt, men jag kan, det var ett namn som kom till huvudet. Men det ska motivera också, det kan bli. Vad är det? Reykjaviks vad heter det? Med borgmästare. Ja. Han verkar schysst. Mm. Är det varit final? Han brukar ha klänning på sig på jobbet ibland. Det är en frisk fläkt, känner jag. Precis. Som vi försöker utstråla. Också faktiskt en frisk fläkt. Innovation är ju alltid lite så drivet av galenskap, tror jag.